då kommer en video till som handlar om Fluxkristall, eller om äventyrsspelet Flux. Vi ska titta på Fluxkristaller, det här som liksom är kärnan i hela spelet. De gör att man kan påverka saker som redan har hänt. Om man har Fluxkristaller kan man krossa den, så påverkar man det här flödet i världen. I praktiken så betyder det att när du har slagit tärningar och det inte blev riktigt det du ville, så kan du krossa den här, offra den, lägga den till banken. Och så får du slå om en tärning. Hopp. Så blir det någonting bättre. Förhoppningsvis. Eller kanske någonting sämre ibland. Betalar du 5 fluxkristaller på en gång, så får du välja vad tärningen ska visa istället för att slå den. Det kan ju vara praktiskt, men 5 fluxkristaller är också dyrt. Man får fluxkristaller på ett eller annat vis. Vänta, jag ska säga en sak till. Vid solnedgång så kan äventyrare betala en fluxkristall och återställa antingen en magipoäng eller en kroppspoäng. Man kommer inte över det man hade från början. Så mer än 5 kan inte krigaren ha, och mer än 3 kan inte magikern ha. Och det är ganska dyrt att betala en fluxkristall för att återställa en kroppspoäng eller magipoäng. Men ibland behöver man verkligen göra det, så då gör man det. Man får fluxkristaller när man ligger nära flödet i den här världen. Det kan man göra på två olika sätt. Antingen så slår man en stege, då har man flow, liksom ligger i det här flödet, och då får man en fluxkristall. Spelar ingen roll när eller hur du slår tärningen. Slår dina tärningar och det blir en stege, så får du en fluxkristall. Du kan också lyckas med perfekta slag. Vi ska se här. Ibland så är världen fetstilade. Jag kan hitta något annat exempel också. Ja, spelar mindre roll. Stridsvärdet här är skrivet fetstilat, samma sak med flyktvärdet. Slår man precis det värdet med sina tärningar, då har man gjort ett perfekt slag och fått 3 stycken fluxkristaller. Och det är inte så dumt. Man kan också, eller, de här fluxkristallerna används också som valuta eller pengar i världen. Det betyder att du kan köpa saker med dem ibland och sälja saker och få fluxkristaller. Det finns också uppdrag man kan genomföra. Och lyckas man med det, när man har gjort det, så får man i det här fallet då 3 fluxkristaller om man tar brev från soldatskolan till hembyn. Så var det med det. Det var det. Vi ska titta på att levla i nästa video. Och det är nästan den sista videon. Sen kommer bara onda trollkarlen också. Vi ses där. Hej!